verkligen det är svårt det här med hur man ska klä sig. Ja, men det är väl inget nytt. Du har ju aldrig haft bra klädsmak. Du vet, på jobbet så måste jag ju se business ut. Och så samtidigt vill man ju inte se för tråkig ut. Okej. Så får det ju inte se ut som att man försöker se ut som en tonåring. Men det får absolut inte se ut som att jag delar garderob med min mamma. Nej. Nej, men hur gör man då? Alltså, hur ska man klä sig om man varken vill se ut som en tonåring eller som en liten tant? Jag förstår faktiskt inte alls vad du pratar om. Jag har inga problem att få upp det. Hej kompis! Skulle man kunna få ett glas mjölk? Och så tar vi portvin vid sidan av. Ja. Word!